Ja, det var repetitionsbilder. Men om nu Strindberg var här ikväll på premiären, vad hade han tänkt om sig själv då, tror du? Innan uppfattningen. Jag tror att Strindberg skulle ha älskat den här föreställningen. För han var ju en stor vän av välta statyer. Han välte oavbrutet statyer. Och jag tror att han skulle älska att se också statyn Strindberg, som det har ju faktiskt blivit något av en staty i svensk teater. Vält. Och kanske det är någon annan typ av Strindberg som vi ser på teater. Du, om Strindberg, om han lever till dag, vi kommer ju se en scen här hur han uppfattade kvinnan på 1880-talet. Mm. Hade det varit samma människa, tror du, om han levat kvinnoåret 1945? Ja, men det fina med Strindberg, det är ju att han är så oerhört mycket mer oskyddad, ogarderad, att han så öppet redovisar sin rädsla och sin oro och sin skräck för frigörelsen, sin förtjusning inför möjligheten att frigöra sig. Han är på det sättet en mycket, mycket ärligare debattör i debatten om kvinnans frigörelse än många vi kan se idag i den här debatten. Och därför är han värd att lyssna till ändå. Han är som man, och han är en utomordentligt typisk man, värd att betrakta. Vet ni att nu är det redan år 1889, och dessa satans emancipationsdamer har i decennium efter decennium tjatat om kvinnans frigörelse, men ingenting gör det. Över hälften av jordens befolkning är kvinnor, men inte har de mesarna gjort sig fria. Men historien är full av exempel på förtryckta män som rest sig mot förtryckarna och slagit sig fria. Men kvinnorna bara pratar. Det är det som gör mig tokig. Själv dyker jag ner i mitt arbete, kommer upp igenom ett halvt år med 2 skådespel, 1 roman, 15 artiklar i handen. Men de pratande kärringarna är kvar i samma talonger. Har de mördat någon förtryckare? Har de skurit halsen av någon? Sprängt fängelser? Organiserat kravaller? Finns det blod på väggarna? Nej då. Babianerna pladdrar vidare. Den dag de tog sin frihet, då skulle jag respektera dem. Och stå på deras sida? Nej, naturligtvis inte. Jag skulle bekämpa dem mer än någonsin, men med respekt.